Ja, välkommen till avsnitt 6 i våran lilla Club Med-kampanj. Och idag så ska vi göra en air assault och special operations och leverera operatörer. Och säkert också leverera lite effekt i målet. Och vad heter det? Svina i anfallsmålet. Finns det någon mer klisché jag missat? Och ni som har läst briefingen redan har sett att det var rätt mycket text och lät säkert jättekomplicerat. Men vad vi ska göra det är att vi ska åka rakt norrut i några minuter till ett flygfält som heter Pinarbashi. Och där finns en skurken som ligger bakom allt det som har hänt hittills. Så vi startar alltså på flygfältet i Nicosia-basen. Roxettes jobb är att utan att flyga in i den här stora röda ringen här och bli nedskjutna flyga runt, hitta ett bra ställe där ni kan spana in i basen. Hitta de luftvärnsbatterierna som finns där. Det finns ett par stycken Rapier-batterier. Rapier-robotarna är så lömska att de använder dels en radar, dels en optisk tracker. Så dessa två enheter är primära mål på varje batteri. Själva robotlavetterna är sekundära mål. Det finns även Gepard luftvärnsvagnar på basen. Dessa är givetvis också primära mål. Sen kan det finnas andra överraskningar som är typiska Roxette-mål. Beväpnade jeepar och infanteri och lite sånt är, det kan ni ju spara till ABBA så att ni inte sitter med tomma robotställ liksom precis i början på operationen, utan ha gärna kvar lite robotar för det kan behövas senare. Man vet aldrig. Och ni har ju basområdet här att spana över. Ni har även en väg som går på den längs den östra kanten av operationsområdet här. Där kan det förekomma en hel del militär trafik. Mycket av det är förmodligen turkisk trupp som är på väg tillbaka till sina förläggningar som är utmarkerade här. Men en del av den trafiken kan vara trogna våran skurk och därför på väg att med förstärkningar till basen här. Men vi kan inte skjuta på allting som rör sig på vägen här, för då är snart Turkiet inte riktigt lika samarbetsvänliga som de är just nu. Så att ni får vänta tills någon av dem kör av vägen eller beskjuter egen trupp från vägen. Det är samma sak att det står, kan finnas en massa pansarfordon och annat i de här baserna här. Återigen, de är inte nödvändigtvis fientliga, utan de kan höra till de styrkor som fortfarande är lojala mot Turkiet snarare än mot upprorsmakaren då. När Roxette tycker att flygplatsen är så att säga säkrad, att det inte finns något luftmålshot där, så meddelar ni oss i ABBA och Rednex. Fram till dess så ligger ABBA och Rednex 1 och kurvar ovanför Adam, som bara är en punkt i terrängen här. Det är en liten å där och så en liten väg som går över en bro kan man ha som optisk hjälpmedel. Medan Rednex 2 som är liksom huvudstyrkan ligger över Bertil här och kurvar. Sen är planen att när det är säkert att gå in, då går Bertil in, eller Rednex 2 in, landar på flygrakan här
och landsätter trupp som har som uppgift att ta själva basområdet. Och i skydd av den här diversionen så går Rednex 1 in och landsätter med fast roping SSG-trupp då, som kallas, som har Kolsvang Gunslinger på de här tre hörnen av den här byggnaden där vi tror att vårt mål finns. Fast roping simuleras genom att ni går in, hovrar under 80 fot och håller er inom de här imaginära ringarna i 20 sekunder. Björn och Sven kommer nu att flytta. Fallet. Vi har luftvärnsrobotar. Kvitterat. Vi är inte på väg in. Vi avbryter. Föreslår vi inväntar ABBA on station innan vi drar oss in. Japp, jag ligger bakom dig. Jag tar varvet efter dig. Jag svänger snart in bakom dig igen. Jag flyger lite utan plan just nu så att... Du behöver inte följa efter mig, bara vi håller oss i närheten av Rednex 2. Rednex påbörjar anfall. Call an IDO. Nej, det var inte kodordet. Vad var kodordet? Thank you.
Alfa, Gunslinger, 1-3 är på marken. Vi fortsätter med resten. Vi behöver mer eld under stöd här. Jag har tappat ena framrutan. Rednex håller borta så länge. Vi har trupp på marken. Splash, 2 stycken M13. Vi är på väg bort. Abba. Eldgivning från staden, jag ser igen, vi har eldgivning från staden. Kollar in det. Fortsätter in och hoppas på att vi är skyddsålda och förhängda. Arbetet kommer komma in från väster och göra en raketlandning. Vänster ut som en bra riktning att komma från Lösa.
byggnaden, jag säger igen, pansarfordon på väg mot småbyggnaden. De anfaller i egen trupp. ABBA 2 har skjutsdöm för olivkanon. Målangivelse. Till höger om hangaren sett från startbanan. Under hangaren nu. Eget infanteri bekämpar. Eget infanteri har bekämpat ett pansarfordon på vägen nära hangaren. Det brinner. Infanteri nära målbyggnaden också. Över 5 minuter på oss för att samla upp lite hårddiskar och sånt skit. Sjöre fäller facklor för markering av emergency och landning. Vad är din position, Redneck Z3? Jag är hemma vid basen, så det är mest för att utflygande flyg inte ska komma iväg. Jag har förlorat en stabilisator, sårat skytt ombord. Jag ställer mig precis här borta vid F-15-planen. Den som ligger bäst till kan ju landa. Vi behöver nog 2 stycken, om inte Jonathan kommer tillbaka så har vi bara en Huey på plats. Så att minst 2 appar på marken sen. Avvakta tills vi får besked om att Gunslinger är framme och redo att bli upplockade. Ingen idé att landa och vara ett fett mål. Sjur håller på och hanterar sjukvård för skadad skytte, väntar på baspersonal, så anser oss icke tillgängliga för ytterligare en runda. Andrepiloten har dessutom sviktor i armen, så vi är ej spyttkompatibla just nu.